Vet du hur du gör din grej? Du gör din grej. Gör din grej. Gör din grej. För vi ett lyckligt slut. Det gjorde onödigt ont, men det var nödvändigt och det fanns ingen annan väg hem. Vilka stora öron du har, mormor. Helt magnifik. Kanske märker du att jag bär en päls av vargskinn nu. Först får man lägga i en slant och sen vrider man på handtaget och leksaken åker ner här i röret. Ah. Och man öppnar luckan. Vi har handplockat Sveriges exigaste realitystjärnor. Boom, say. Och tillsammans ska de spendera sommaren på Sveriges framsida. Solnedgång över sjön och restaurang Nästgårds. Den gemensamma träffpunkten. Ja, det blir ju en sorts fritidsgård, fast för vuxna. Nej hörni, det är dags för mig att säga adjö. I 5 fantastiska år har jag fått vara er röst om kvällarna här i Kanal 11. There is power in a factory, power in the land, power in the hands of a worker.